4211 ligger punkten 380 och 155 i det halvland som beskrivs av olikheten. Så har vi olikheten här, 200 eller 2000, subtraherar med 4x, subtraherar med 3y är mindre än eller lika med 0. Så har vi 2000, subtraherar med 4 multiplicerar med 380, subtraherar med 3 multiplicerar med 155. Frågan är det mindre eller lika med 0? Okej, så har vi. Skulle kunna ta min miniräknare. Så har vi 2000. Subtraherar med 4 multiplicerar med 380. Multiplicerar med 3. Nej. Subtraherar med, inte multiplicerar med. 3 multiplicerar med 155. Så får jag 15 då. Och det är inte mindre, så ser man så. En kryss på något sätt. En 0. Så svaret är nej.